det kom från Årsta, två kollegor ska bli ett. Det är inte något enkelt, men det finns ett säkert sätt. Om vi bara gör en resa till Berlin, en bra idé. Vi får en fin gemenskap och på skolan kvalitet. Tala om vart vi ska resa, vi vill alltid följa med. Brandans resor ger dig alltid kvalitet. Så ta mig med. På en båt i Prag och Moldav, sen till Florens reser vi. 98 Barcelona, Brantans givna melodi. Med ett tåg långt bort till Tjeckien, konfererar på ett slott. Vanadisprojektet, se vad mycket respengar vi fått. Tala om vart vi ska resa, vi vill alltid följa med. Brantans resor ger dig alltid kvalitet. Så ta mig med. Över Östersjöns blå vatten, vi till Riga oss beger. Taxifärd på Rigas gator, sedan Amsterdam vi ser. På café eller parkbänk pratar skolans värdegrund. Sedan IUP i Koblenz, lite renvin var sekund. Tala om vart vi ska resa, vi vill alltid följa med. Brantans resor ger dig alltid kvalitet. Så ta mig med. Har nya EU-pengar, analys av skolkultur. Så till Lisbon, Storbritannien, alla planer får struktur. Sedan händer det vi fruktat, Brantingsskolan läggs nu ned. Det är dags för sista resan innan byggnaden blir ved. Vår resa går till Skottland, Brantans glada fina gäng. Till Säckvipor och Fedels kommer vi och vår refräng. Vår resa går till Skottland, Brantans glada.